Ja, tjena. Magnus heter jag, medlem i IBA. Jag tänkte förklara här lite grann hur vi räknar på hörnpunkter. Det är inte så enkelt att förstå. Många har skrivit, men jag har liksom aldrig riktigt förklarat vad en hörnpunkt är. Min tanke är som så att man har lagt en rutt och man kommer norrifrån här den här vägen längs E4 och passerar Gävle. Då är det självklart att följa E4 ner Stockholm och så hela vägen. Om man nu ska köra en liten. Problemet är att tankar man inte i det här området, då är ju kortast vägen denna. Det skiljas på 4 mil, 3,8 om det ska vara exakt, från 29,2 mil till 33 mil. Så att idealet är ju då att tanka antingen Järva krog som oftast nämns, eller Sillekrog som ligger strax utanför Södertälje. Jag kan visa lite grann snabbt här också hur jag tänker när det kommer till detta. Vi kör alltså den här vägen nere vid Gävle. Passerar Uppsala och sen ner till Stockholm. Där tankar vi. Sen fortsätter vi. Då har vi alltså fixat den här hörnpunkten som vi har velat ha. Då kan vi bevisa det här med att hur hojen åker den här vägen. Och då har man också verifierat i det här området att tankar jag här i Stockholm. Då får jag den längre vägen. Skulle det vara så att vi inte tankar utan bara kör på och inte visar något kvitto från denna punkt. Ja, då blir det ju till slut att det verifieras som den kortaste väg. Och då blir det ju så här. Att vi kommer från det här hållet. Och så Gävle. Och där viker vi av och åker över Färnebo, Sala och Västerås, Eskilstuna och sen ner mot Katrineholm den här vägen. Och ända ner till Norrköping. Det vi då kommer på E4 igen som då är tanken. Så jag hoppas att det här lilla instruktionsvideon talar om för er ungefär hur tänket är med hörnpunkterna. God tur och ha en trevlig eftermiddag.